الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Mina dyrbara syskon, som jag sa på den arabiska delen, ämnet är så brett och så komplicerat och det går in i varandra, så man vet inte var man ska börja och man vet inte var man ska avsluta. För att egentligen ett sånt ämne, wallahi, det går inte att avsluta. Säg vad du vill, säg, kalla mig, som jag sa på arabiska delen, kalla mig för negativ inställd, jag tar emot det med ett leende. Ämnet är så brett så vi vet inte riktigt hur vi ska påbörja, hur vi ska avsluta. För många år sedan, på 40-talet och 30-talet och 50-talet, känner vi till, speciellt de som kommer från den afrikanska delen av världen, känner till att det är många som brukade åka dit och missionera för kristendomen. Ge medicin, ge mat, ge allt möjligt och kalla människorna till kristendomen. Men nu för tiden behöver de inte längre göra det. Det är avklarat. Det här saken är, alhamdulillah, säger de. Vi behöver inte åka ut längre och spendera pengar. Människorna kommer till oss. Vi kallar dem till kristendomen istället. Det är till och med så att de vill börja missionera. Och jag har inget emot. De får gärna börja missionera. De får gärna lägga den grunden för oss. Att Allah finns. Eller komma till den vägen i alla fall. Så att vi kan ta över. Men problemet är att vi har inte tid. Vi har inte möjlighet. Vi har snackat om Jannah. Vi har snackat om paradisen. Vi har snackat om elden. Vi har varnat varandra för stora delar som kan få oss att hamna i helvetet. Många handlingar som kan få oss att hamna i paradiset med Allah subhanahu wa ta'alas vilja. Allah subhanahu wa ta'ala, som jag sa för länge sedan. Och jag säger det om det igen. Han har skapat oss för ett ändamål. Ändamålet att dyrka honom. Hur ska vi dyrka honom? Så som han subhanahu wa ta'ala vill. Och så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade kommit med. Något annat finns det inte. En tredje lösning finns inte. Qala Allah wa qala Rasul. Allah säger, profeten säger. Det är islam. Han vill att vi ska dyrka honom så som han vill subhanahu wa ta'ala. Något annat finns inte. Jag kan inte säga, men akhi, det sitter i hjärtat. Akhi, det sitter i handlingarna. Det sitter i hjärtat, det sitter i handlingar. Det är mellan dig och Allah. Det som finns i hjärtat och dina handlingar. Vi vill ha någonting synligt. Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss. Och när han har skapat oss, han erbjöd ansvaret. Han erbjöd ansvaret till himlarna, till jorden, till berget. De klarade inte av att bära det. De klarade inte av att förmedla budskapet. Vem är det som tog emot det? Människan. Har tagit emot den. Då måste vi visa Allah subhanahu wa ta'ala att vi verkligen kan. Läser man historia så ser man hur de kunde. Läser vi dagens tidningar så ser vi att vi inte kan. Varför? Då är det oss det fel på. Det är oss det fel på. Det är inte något annat, subhanallah. Det var en rapport som kom för några dagar sedan. Minst 60 000 barn i Sverige, hela Sverige, bli omhändertagna. Det betyder inte att de kan försvinna för gott, för alltid. Det är de som kan bli omhändertagna för en vecka, eller en månad, eller två månader, eller ett år. Det beror på vad är det som har hänt. Våra barn försvinner. Föräldrarna skäms att komma till moskén. Föräldrarna skäms att tillhöra en moské. Föräldrarna vågar inte betala för en moské. Föräldrarna vågar inte komma till moské utan på fredagar. Kanske när jag kommer med allihopa, då syns inte jag för mina vänner. Nisse utanför ser inte att jag går in i moskén. Jag skäms att säga på min arbetstid att jag ska till moskén. Jag skäms att säga till läkaren i skolan eller till läraren i skolan. Eller läkaren på sjukhuset, jag vill inte ha den tiden för att jag har en moské-tid. Jag har tid med Allah subhanahu wa ta'ala. Det skäms jag att säga. Vad är det vi börjar med? Lögner. En muslim kan inte ljuga, brorsan. Vi börjar med lögner. Jag har tid, jag är upptagen. Jag har det. Hur länge ska du hålla på? 52 gånger om året? Det kommer inte gå. Året därefter då? Vad kommer hända? Var ärlig. Var rak på sak.
Det är det som gäller. Vi skäms att tillhöra islam. Kommer vi skämmas på domedagen när vi säger till Allah subhanahu wa ta'ala att vi vill tillträda paradiset? Vi kommer inte skämmas, men förtjänar vi det? Tänk det som Allah subhanahu wa ta'ala säger i sura 67 i Koranen. Tänk två stycken människor. Två män, två kvinnor. Det spelar ingen roll. Två människor. Den ena tar emot sin egen bok. Vad man har gjort i hela sitt liv. Kullun fi kitab. Allting är nedskrivet. Allt man har gjort. Från den minsta blicken som du gav din granne. Till den bästa handlingen som du har gjort i ditt liv. Allting finns nedskrivet. Du kan inte ljuga då. Då finns det ingen lögn på domedagen. Lögnen är borta. Den finns inte längre. Säger du nej kommer dina kroppsdelar att vittna. Föreställ dig, den ena människan tar emot sin egen bok med den högra handen och han är lycklig och han säger här, läs, jag visste om detta skulle hända. Jag kommer tillträda paradiset. Jag kommer att komma. Och den andra som skäms tar det bakom sin rygg. Tar det med den vänstra handen. Vågar inte visa upp den precis som en elev i skolan. När läraren delar ut resultatet. Han går fram och tror att han har klarat sig. Med ett leende. Går han dit och tar emot pappret. I pappret så tittar han underkänt. Då skäms han, tar ner sitt huvud och går och backar tillbaka. Var är ditt glädjemannen? Den är borta. Varför? För att jag har inte lyckats. Vad ska du säga till Allah subhanahu wa ta'ala? Vad säger man till Allah subhanahu wa ta'ala i graven? Låt mig få gå tillbaka. Mina dyrbara syskon. Det berättar många människor att när man kommer in i Rosengård i Malmö, och det har börjat i Rosengård, det finns ju på andra ställen som Stockholm och Göteborg. I Stockholm och Göteborg har de gjort något annat i tidningen där. I Rosengård, det var tydligt och klart, låt oss bygga mot kyrka och börja missionera. Det måste finnas alternativ, säger en afghansk person som är så kallad muslim. Som tillhör en, och jag har citatet här, jag har tidningen och citatet och allting är äkta. Wallahi, det är ingen tidning som jag har tryckt hemma. En tidning som finns som ni kan få tag i. Vad är det han säger? Det ska finnas alternativ. Om man tar Rosengård centrum som exempel så är det endast islam som man ser där. Vi måste börja missionera. Kanske någon vill tillbe till Jesus. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jabni hu hadda hajshak. Är det någon som har hindrat dig? Är det någon som har hindrat dem att be till Jesus eller inte be till Jesus? Snart kommer man att säga, börja med att be till Jesus, sen kan vi ta dig in till Allah subhanahu wa ta'ala. De ber inte. De vänder sig inte till Allah. De är långt borta från allt. Men det där med missionera, det betyder att vi ska sätta stämpel på deras rygg att de har lämnat islam helt och hållet. Vi ska aldrig skämmas för islam. Det är det vi inte ska. Och du som pappa, du som är storebror som inte har en pappa hemma. Du som är storesyster som inte har en pappa hemma. Du som är en granne som har grannbarn som inte har någon vuxen, myndig, förståndig, ansvarig. Det är vårt ansvar. Wallahi, det är vårt ansvar. Ta barnen. Hjälp dem. Undervisa dem vartenda sekund du förlorar med ditt barn. Wallahi, du kommer ångra den sekunden. Nu för tiden säger vi till barn, gå inte till moskén. Eller sitt längst bak i moskén när barnen kommer med oss. Sitt längst bak, stör inte, var tyst. Så vi skrämmer iväg dem. Sen blir de 20-22 års ålder. De kan inte be på rätt sätt. De kommer in, du säger ammo eller baba, varför kommer du inte till moskén? Det är du som har svaret egentligen. Hur många muslimer finns det i Falkenberg? Mer än 8000-9000 muslimer. 75 stycken som är medlemmar i islamiska föreningen. 75 stycken. Var är de andra? De har inte tid. Är de inte andra muslimer? Jo, det är klart de är muslimer. Varför är de inte i alla fall medlemmar? Varför är de inte aktiva? Var finns muslimer nu för tiden? Man går in i moskén i Malmö. Utom fredagar, det är dött. I Falkenberg utom fredagar, det är dött. I Göteborg utom fredagar, det är dött. Subhanallah, var är människorna? Vad är vi rädda för? Vad fruktar vi? Hade vi de sagt att de delar ut presenter i moskén så hade vi kommit. Var är vi till salat?
Var är vi under aktiviteten? Var är vi utom födelsebönen? Vad gör vi? Vi är långt borta. Så det är därför sådana här som Ghulam, vad är det han heter nu? Nima Ghulam Ali. Det är därför de får möjlighet. Jag säger det en gång till. Det är därför de får möjlighet. Ja, ni tar det här partiet. Ta det helt öppet, tydligt och klart. Det är partiet som har tagit just den människan. Varför? För att de ska ta. Vi har tagit en av er. Det är inte vi som säger det. Ingen kan anklaga svenskarna för att de är rasister eller de vill det ena eller vill det andra. Ingen! Det är en av er som säger detta. Det är en av er. Och för våran del, de lyssnar, jag vet om att de lyssnar och spelar in. För våran del, det spelar ingen roll. Det är vi som tappar bort ansvaret. Det är vi som tappar bort ansvaret. Ja, om vi har en guldpenna, vi är rädda om den, vi sätter ett kassaskåp. Men om vi har ett barn, vi struntar i den. Vi har inte tid med den. Vi har inte möjlighet att uppfostra den. Vi har inte hand att ta hand. Vi har inte tid att ta hand om han. Vad är vi? Jag sitter i bråk med frun dag och natt. Brorsan lämnar henne. Eller systern lämnar gubben. Lämna dem. Det kommer aldrig ta slut. Har det väl börjat så tar det aldrig slut. Ägna den tiden till barnen. Ägna den tiden till ett paradis som är lika brett som himlen och jorden. Tiden går och tiden försvinner. Wallahi, som jag sa på den arabiska delen. Det känns som det var 2 timmar sedan. Jag skulle ha varit här förra veckan. Och jag fick förhinder på motorvägen. Wallahi, det känns inte att det har gått en dag. Tiden går jättefort. Och vi förlorar allt. Och helt plötsligt har vi åldrats. Och helt plötsligt är våra barn vuxna. Och helt plötsligt säger vi till våra barn. Jaså, men du kan inte be. Varför har du inte kunnat be? Pappa, för att du inte har haft tid med mig. Pappa, för att du har varit upptagen med att samla pengar. Njut av dina pengar. Njut av ditt hus som du har byggt i hemlandet. Njut av de bilarna du har köpt och du investerar dem i ditt hemland. Njut av det huset som du har köpt. Njut av affären som du har öppnat. Och gråt under nätterna över ett barn som du har förlorat. Ett barn som kunde göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala för din skull. Vi har inte tid för våra barn. Det där problemet är, det där dilemman är, det där största ansvaret, mina syskon. När Allah subhanahu wa ta'ala lät profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam så, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Mas'ul på arabiska, tillfrågad. Mas'ul, det betyder att han kommer stannas upp, de kommer stanna honom, frågar honom. Det är det som ordet mas'ul kommer att bli tillfrågad. Det betyder ordet ansvarig egentligen. Det är fel förklaringen till mas'ul. Mas'ul betyder kommer att bli tillfrågad. Det är det som är mas'ul. Var och en av oss kommer att bli tillfrågad om sina barn, om sina fruar, om sitt ansvar, om sin islam, om sin tillhörighet, om la ilaha illallah, om sin tid, om sina pengar, om allt som man har haft i det här livet som man inte hade tagit hand om. Vad ska vi säga till Allah subhanahu wa ta'ala? Vi har varit upptagna med våra barn. Vi läser det i sura Kahf. Sura 18. Al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya. Wal-baqiyatul salihatu. Khayrun inda rabbika thawaban. Allah subhanahu wa ta'ala lät oss läsa denna vers högst upp på den högra sidan. I sura Kahf. Högst upp. Vad är det vi läser? Al-malu wal-banun. Barn. Och pengar, ägodelar, det är bara en dekoration i det här tillfälliga livet. Och det som kvarstår hos Allah, wal-baqiyat us-salihat, de goda som kvarstår hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som man får nytta av. Al-Hassan al-Basri, när han blir tillfrågad, vem är det som är bankrot? Al-Hassan al-Basri, inte profeten. Vem är det som är bankrot på domedagen? Han sa, den människan som kommer på domedagen och har ingen baqiyat salihat. Man är muflis. Qala man ata yawm al-qiyama wa laysa indahu min al-baqiyat salihat shay. Hatta al-Hassan al-Basri. Den som kommer på domedagen och har ingen baqiyat. Någonting som kvarstår. Vad är det som är kvarstår? Goda handlingar. Ett barn som du har lärt honom al-Fatiha. Lärt honom en sura. Lärt någonting. Det är det som kvarstår.
Om du lär ett barn att röka, barnet kommer aldrig säga i framtiden, det var Ammu Fulan som lärde mig att röka. Men om du lär honom ett ord från Koranen, wallah, han glömmer inte det. Han glömmer inte det. Han glömmer inte det. Ta Sheikh Ibrahim som ett exempel. Wallah, han stannar upp med och säger, ser du den här människan? För 30 år sedan han betalade den här för moskén. Han gjorde det här. Han glömmer inte det. Varför? Goda saker glöms inte. Mina syskon, det är dags att gå tillbaka. Så som vi lever idag, jag har ingen stämpel. Så som vi lever idag, om vi dör i det här tillståndet, wallah, vi bara kommer in i paradiset med Allahs barmhärtighet. Våra handlingar, det kan du lägga åt sidan. Wallah, det kan du lägga åt sidan. Det är knappt att vi har tid att läsa Koranen om dagen. Det är knappt att vi har tid att be i tid. Vi får inte en möjlighet. Och jag kan slå vad, wallah, säg vad du vill om mig. Säg vad du vill. Precis bokstavligen vad du vill. Vi vågar inte säga till våra barn, be. Varför? Så att inte barnet går till skolan dagen efter och gråter och visar sig ledsen. Så att fröken frågar honom, vad är det som händer? Pappa, tvinga mig och läsa Koranen. Ja, då blir pappa dagen. Eller så blir barnet dagen. Vi vågar inte nu för tiden. Vi vågar inte. Och egentligen ska inte du göra det på det sättet. Du ska få honom att älska islam. Älska Koranen. Älska. Låt han läsa 5 minuter Koranen. Och köp någonting till honom som är värd hur mycket som helst. Det är en investering. Han älskar. Och profeten Muhammad s.a.w. han sa, Muru abnaakum lissalati wa hum abna'u sab'. Beordra dina barn att be. När de vid 7 års ålder. Beordra dem. Upp och be. Wallahi, upp och be. Det är det enda jag säger hemma. Upp och be. Upp och be. Till och med min son sa, pappa, vi är trötta på det. Du säger det hela tiden. Jag sa, jag kommer inte att ge upp. Upp och be. Och när de är vid 10 års ålder, vad säger profeten? Straffa dem. Yani, straffa dem betyder inte boxa dem. Nej. Ingen PlayStation om inte du vill. Ingen Nintendo om inte du vill. Jag stänger av internet om inte du vill. Det är så. De kommer älska det. Om du har gjort detta, Shirqiti, rahimahullah, vad är det han säger? Om du har beordrat ditt barn att be mellan 7 till 10 år, så påminnt honom och tagit med honom till moskén, det sitter i honom resten av hans liv. Resten av hans liv sitter i honom. Du behöver inte säga mer. Du behöver inte gnälla. Men vi har inte tid, mina syskon. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss i rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp oss att vara bättre och godare muslimer. Inshallah, vi kommer att gå tillbaka till vår religion, kommer att gå tillbaka till vår islam, kommer att gå tillbaka till vår aqida, kommer att gå tillbaka till vår tawhid, kommer att gå tillbaka till det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lämnat oss på. Inshallah, vi blir dem så som profeten sallallahu alaihi wasallam är stolt över och inte skäms över på domedagen. Han kommer att skämmas över en viss grupp. وقال الرسول يا ربي ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا. Han kommer att skämmas för dem. Han kommer att skämmas för en grupp av människor, en skara av människor som har försummat Koranen. Vad är det han säger? Han sa, åh Gud, mitt folk, eller det här delen av mitt folk, de har försummat Koranen. Han skäms från dem. Så vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vi är inte från dem. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss vara bland dem som profeten sallallahu alaihi wasallam är stolt över. Och vi är stolta och tar emot vår bok inshallah med den högra handen och tillträder paradiset. För att jag avslutar med att säga innan jag dua inshallah. Det var en tabi'i som blev tillfrågad. Beskriv paradiset för oss. Han beskrev det med 3 ord på arabiska. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han finns där. Det var allt. Det var enda beskrivningen. Vad finns det i paradiset? Titta, alla skulle tänka på kvinnor och alkohol och honung och allt möjligt. Nej, han sa, profeten sallallahu finns där. Det är tillräckligt för att kunna tillträda paradiset och sträva efter paradiset. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägla oss över att hålla oss på raka vägen. Allahumma ahdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Allahumma asrif anna sharra ma qadait. Innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayk. Innahu la ya'izzu man adayt wa la yazillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma ahdina wa ahdi bina. Allahumma ahdina wa ahdi bina. Allahumma ij'alna hudata mahdiyin. Allahumma ij'alna hudata mahdiyin. Allahumma ij'alna atba'a nabiy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ij'alna mimma ya'khudh kitabahu bi yaminihi. Allahumma yammin kitabana ya arhamar rahimin. Allahumma yammin kitabana
اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم انتقم من كل إنسان يريد بالإسلام والمسلمين شيئا يا أرحم الراحمين. اللهم وفق كل إنسان يريد بالإسلام والمسلمين خير يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمرنا حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.